God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg. Idag är det 2 augusti och klockan är 09:21. Men jag vaknade för typ exakt en timme sedan. Men jag har bara försökt vakna. För jag har haft jättesvårt att liksom väcka mig, så jag är förvånad att jag vaknar redan nu. Men jag har bara klätt på mig och packat det sista. Men nu så ska jag ner och äta frukost. Men just det vi ska göra är att, eller det jag ska göra är att jag ska få till Jakobstad nu. Och så ska vi sen få till Jonas villa. Men nu så sover Jonas för han har haft nattskift. Men jag ska få dit nu så att jag hinner ladda bilen. För det tar ju ett tag att köra dit. Och sen måste jag försöka få den uppladdad så att vi liksom når ända fram. Men det borde nog inte bli så stort problem. Men jag vet inte, det regnar nu så att det kan hända att det, eller då tar det mycket mer, alltså på batteriet. Det känns ändå bra att jag vaknar i god tid. Så yes. Men nu ska jag ner, äta frukost och så far jag. Men det ska bli jättekul att få till hans villa. Och vi ska vara där i typ, alltså max 2 nätter. Vet inte ännu om det ska vara 1 eller 2 nätter. Men det ska bli jättekul. Så ska vi ha mat och sånt där. Och ja, jag har det här i håret igen. För jag tänkte att varför inte bara la lockar. Jag vet inte, alltså för jag tycker mycket mer om håret då jag har lockit. Och jag bara passar på att göra det. Nu ska vi göra mat! Oj, känn på det här. Försök lägga håret igen. Nu är vi på Jonas villa. Och nu så ska vi laga mat. Vi har farit hit, klockan är 8 nu men vi kom hit vid 6 och ja, vi har inte gjort ett skit. Jag har gått runt. Men det gick inte så bra för han att hitta, eller få ut mönken. Det gick inte bra, nej det gjorde inte det. Men vi ska, vi ska laga mat nu. Vi har köpt massa mat nu till today och tomorrow. Så här har vi till frukost imorgon. Piroger, croissant, bröd, donuts och sen har vi vattenmelon, chips. Det här är inte bara till frukost utan godis, 2 paket, dip som Jona lagar. Så har vi spaghetti till maten för vi ska göra carbonara. Vi ska ha carbonara och så ska vi göra vitlöksbröd. Och sen till kväll så har vi kex. Den här med cream, sour cream. En onion smak och vanlig. Och så har vi popcorn. Och så har vi juice och dricka. Och till pasta. Och så till sallad och så bacon och ost till kväll. Och ägg till carbonara, matlagningsgrädde och det här till sallad. Och så har vi en sån här. Oj! Vi ska väl ta den här till maten. Eller? Vill du? Ja, varför? Ja. Och så har vi den här också så man kan ta båda. Men nu ska vi börja laga maten, så vi ska börja laga carbonara. Och det enda man behöver var typ, eller det var inte mycket. Det var bara det här, matlagningsgrädde. Det är typ det här som behövs. Och bacon! Så, och sen var det typ salt och peppar, så that's not much. Men nu ser jag att jag inte har laddat kameran. Yes. Så jag ska ladda den lite, men jag återkommer när vi har börjat. Jag tänker jag gör så här. Fast det borde vara ännu mindre bitar, men men det krymper så. Oj, och det här håller på att gå overload. Oj, så är det. Jag vill ha. Just det, det måste snabbt in. Var är den här? Vet jag på ugnen. Stupid asses. Så där ska du ha 3 ägg, så lagar du det. Där no, ja. Okej, och sen 2 deciliter av det. 2,5, så nästan allt. Nu är det. Och så är det salt och peppar. Kom okej. Jag vet inte, det var nog ganska mycket.
Nu jävlar snackar vi gott bröd alltså. Så, ska vi ta såsen först? Så låter vi det vara där en stund, vet du, så kanske det borde bli tjockare. Mycket sås ska vi ha. Jag vet. För vi råkar ju då la pasta för två, eller jag råkar la pasta för två med sås för fyra. Men tänker att man har den här och försöker koka upp innan man lägger i pasta. Åh helvete! Nej, just det, vi har mer! Ja. Hur vill du ha? Carbonara går inte bra. Jag lägger i det här. Ja. Bara som... Behöver vi? Alltså jag fattar inte mig på den här pastan. Ja. Råa ägg. Men det blir rätt typ bra. En gång så fick jag som ett rått ägg när jag hade carbonara. Det är nu när jag sitter och redigerar. Men jag inser hur dum vi ändå var. Ja, för när jag har gjort pasta tidigare så brukar man ju ha att man värmer såsen. Och så lägger man i pastan och så har man det i typ stekpannan. Så jag menar, jag tänkte som i samma banor där. Men det är ju klart när det är ägg i såsen så blir det ju som sådär. Men ja, det blev bara lite too much. Vi var riktigt trötta den dagen också. Och det där receptet var riktigt confusing. Alltså, den typ hjälpte inte på något vis så. Ja. Det luktar ändå god. Vi kom på att parmesan ska ju i förskjuten. Så. Okej. Hej, I'm Peppa Pig. Okej, så där nu är maten klar. Här har vi pastan med bacon ovanpå och sen har vi bröd som inte är bränt. Och sen har vi sallad och så pasta. Hur smakar det? Smakar. Hur smakar shit? No. Och så har vi den här. Recommend. Och den här. Recommend. Okej, så där nu är klockan 12. Gör det ni? Halv. Men ja, nu så ska vi få till bastun. Men vi har ätit oss där och sen har vi kollat den. Har det för det? Ja, men vi har kollat filmen också. Mm. Så den var riktigt bra. Nu ska vi till Boston. Ska du med? Alkoholist. Nej, jag har inte ens... Oj, vitt! Ser du, jag har inte ens druckit. Nej. Okej, vi tar så det. Så lämnar vi till ost. Nej, ja. Se på det här mörkret. Ska jag springa ut här? För att Boston är liksom där borta. Och så ska... Nej, vi ska inte simma. Jo. Holy fuck. Ja, men vi ska i alla fall springa sen därifrån hit för till dusch. Holy Moses, I just want to die. Men, ja, jag har redan kallt honom förr. Och nu har den där slocknat också. Gött. Oh, jag längtar bara tills vi ska in tillbaks. Och jag får kryp under täcket. Okej, see you later. What the fuck? No. Ser du? Ja. Jag tar en yellow melon. Vad fan är det? En gul melon. Hur smakar det? Det är typ samma. Fast de sa att den är typ sämre. What the fuck? Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Nå, inte är det som att vi direkt kollar som så här vi tänkte. Ja, jag vet inte. Att det fanns gula. Ja. What the fuck? Nyppet. Du, jag tänkte, vad fan händer det? Men nu har jag fixat i ordning här. Ja, så här har vi nu ost och kex. Dip, chips, lite kvar av det där. Gul vattenmelon, det var inte planerat. Hade nog tänkt rosa och jag testade en liten bit, det smakar inte alls lika gott. Den är som mer fast, det är som en blandning mellan honungmelon och melon typ. Yeah. Så den är inte så juicy. Så yes. Och sen så här har jag Mera Kex. Och också med smak och så läsk och sådär. Så yes. Men nu så ska vi se på film och hänga med mitt myggbett här. Så ja, men sen så ska vi gå så. Klockan är 10:01 nu också. Men just det, vi var i bastun och simma och... Nej, simma vitt och jobb. Nej. Vi var i bastun och duscha. Alltså gud, jag börjar bli så trött.
Men det var skönt ändå sen när man sprang från bastun till duschen nu här. För det var som så 17 varmt så sprang man, så det var lite skönt. Men ja, sen ska jag gå och sov. Så, see you tomorrow. Det ser fett ut. Good morning, good morning. Johan har sovit på soffan hela natten. Han fick inte sova i sängen. Han måste sova på soffan. Nej. Men nu så ska vi snart äta frukost. Och det är lite sent. Det blir lite senare uppstigning än vi har tänkt. Ja. Så nu så ska vi se på film först. Och sen ska vi börja fixa frukost. Och då ska allt det här i ugnen. Så det blir nice. Förutom donutsen, men de ser ganska done ut. Sen vet jag inte om det var något mer. Jo. Yummy! Nu ska vi äta frukost. And this is breakfast. Så det är pirogbröd, croissant, munk, melon, kex, ost, bacon, chips. Och ja. Så let's go och så vi ser filmen. Det är sallad kvar. Vad sa du? Inga! Oj, oj. Men nu ser det fint ut. Där. Goodbye, please. Goodbye. Now we're rolling. Klockan 20:15. Sick. Det känns som 2. Nu blir det såklart fint väder när vi får. Now we have arrived back. Se så fint. Plättar. Ja. Nu är det dagen efter och nu ska vi få efter sängen. Wow! Till Coca-Cola. Vi har hämtat Jonas faffas bil och släpvagn. Så hoppas vi får sängen upp till ditt rum. Så vi ska till Coca-Cola till Asko nu. Yay! Nåja. Hoppas någon kommer och hjälper. Ja, det kommer. Vi sa det? Ja. Okej, bra. Where he at? Jag tror... Yo! Yo, what's up? Vi är ju bara här skitlängd. Men var det någon människa där? Ja, nu kommer det. Okej, nu är sängen här. Det var bra att den var så liten. Eller det... Ja. Det var ändå liten. Man kan ju ta det där via trapporna, tror jag. Ja, det går. Så det är bra. Men nu ska vi få till Pentik. Vad finns det? Det var typ att man far dit och så dit. Ja. Och så ska jag kolla på några grejer där. Vi måste kanske köpa sån där lag. Ja, just det. Men vänta, vi skulle kanske borde kolla om Asko har då. Vi lagade den där billiga. Nu när det var rea ändå. Nej, vet du, det här känns ljus. Vi var till Pentik. Ska du ta ner den? Ja. Varför det? Eller varför? Ja, varför? Varför ska du göra det? Jag vet inte. Den får också högre upp då, så då är det svårare att ta ut den. Ja, gör
Goodbye, your lover. Goodbye. Goodbye, my friend. Hitto det kom med mycket. Okej, det var så där också. Ja. Oj, fy fan. Sängen är lite sönder. Men ska jag komma och hjälpa dig, det är kanske lättare det. Att jag trycker underifrån. Och den springer jag. Får du? Ja. Men ska jag komma ner? Ja. Nej. Vittu vad stor. Vittu vad stor. Vittu vad stor. Nej. Nå, ja. Jag kan snurra typ en gång. Now the bed is done. Alltså den är så big ass. Den ser inte så big ass, men alltså... Hey.